man banan, då blir man vig som en apa. Och du klättrar ju redan på väggarna. Jag tar en apelsin. De har något som inte bananer har, säger du. Vad då för något? Apelsinskal såklart. Såg du pengarna förresten? Nej, vadå? Mamma sa att vi skulle köpa något bara för hon kommer hem lite senare ikväll. Ja, men vad väntar jag på då? Kom! Hej! Tjena, grabbar! Tjena. Vad ska ni ha? Vi skulle ha lite blandad frukt för 5 öre. Fast inte så mycket meloner. Nej, ja. För 5 öre då. Ja, just det. Men det var förståndigt att ni inte köper snask, utan någonting nyttigt. Det är inte för att det är nyttigt som vi äter frukt, utan för att det är gott. Förresten äter vi bara godis på lördagarna. Vad är det här för några konstiga päron? Nej, det är avokados. De är lite hårda än, men de kan mogna färdigt hemma. I rumstemperatur. Precis som päron. Man äter dem med räkor till exempel. Låter knasigt. Pappa gillar det. Det vet jag. Men de här då? Grapefrukt. Det är heller inte så dumt. Söta och goda. De brukar spruta i ansiktet. Det beror på hur man skär dem. I klyftor är de lättare att äta. Så kan man förresten äta apelsiner också. Jag vill ha en sån här. En clementin? Ja, för de är så lätt att skala. Då tar jag ett päron, för de behöver man inte alls skala. Nej, men man ska skölja av dem. Det ska man göra med all frukt man äter med skal på. Jaha, vad ska ni ha med då, grabbar? Kanske vindruvor. De kan man äta nonstop, som mellanmål. Eller till ost till exempel. Det är sånt där som de stora kör med till efterrätt, va? Apropå efterrätt, ja. Här har jag någonting gott som ni ska få smaka innan ni går. Ananas, vad gott! Mm. Så kan man äta det så här, va? Kan börja här uppe. Den här toppen stoppar jag ner också. Kan ni plantera den i en kruka? Får ni en fin krukväxt om ett tag. Och den här avokadokärnan kan ni också plantera. Är det gott? Ja, jättegott. Så här har vi gjort det halva ungefär. Sådär. Hej. Hej. Vad håller ni på med? Planterar. Va? Har ni fått något i då? Mm-mm. Va, har ni bara ätit frukt? Vadå bara? I plugget snackar de om att folk ska äta dubbelt så mycket frukt som de gör. Men frukt hade ni inte behövt köpa. Jag köpte ju massor med äpplen igår. Men det gör ingenting. Det håller sig fint här i svalen. Kan jag få ett äpple? Äpple!